Ja, men hej på er allihopa, säger man det. Många kanaler som säger det nu för tiden, allihopa. Ja, vi får väl tacka Anna Anka för det. De går ur bussen där i dumdummare filmen med Jim Carrey. Hej då allihopa. Ja, jag säger hej allihopa. Här är ett gäng svanar. Fint väder igen i Falafel City. Mycket som händer på fel sida stan. Här är rätt sida stan, men här händer också grejer. Här är en helikopter som har hovrat, eller hur vi nu uttrycker det. Länge nu. Förlåt du som lyr i huvudet, jag måste snurra lite. Där är en båt, patrullerar, de söker någonting. Det är en polis. Patrull där uppe också vid det här undervattens... klubben eller vad det är för något, för barn och annat. Ja, det är lite så här vad som finns under havet här. Under vattnet kanske man säger. Här är ett gäng svanar. Ni vet, de lever i par, men de gillar inte varandra, för de här fyra är helt separerade. Men de har väl bara en 20 meter, 30 meter kanske emellan sig. Ja, är det någon som har drunknat? Är det en ubåt, Håkan? Eller Öysten, har du någon annan teori? Kanske är ryssen som kommer. För här är då, ja, de checkar helt klart något. Båten där följer helikoptern och fram och tillbaka. Ja, de förvirrar väl svanarna helt enkelt, skulle jag kunna tänka mig. Kronprinsen där, ja. De bygger som tusan. Gamla Bonolett, Västra hamnen. Det blir bara mer och mer och större och större. Det blir som ett Manhattan där snart. Ni ser, det är kranar till vänster om torsen. Det är kranar till höger om torsen. Och det är kranar vid live. Det är kranar överallt. Själv ska jag byta kran i köket. Så det är en helt annan sak kanske. Tack allihopa för härliga kommentarer. 99,9% känns det skönt att säga enligt min halvkassa miniräknare. Det vill säga hjärnan. Angående mitt och Johans program igår om Bibeln och religion. Ja, det där var ju ett introavsnitt kan man väl kalla det kanske. Där vi bara babblade lite och slog ytterst lite i Bibeln. Men lite fick jag fram och tyckte Johan fick fram bra om sin historia. Framförallt hur han blev så kallat kristen. Jag har aldrig tänkt på mig som kristen. Jag har aldrig tänkt på mig som religiös. Jag av någon anledning gillar inte de orden. Jag vet inte varför. Jag brukar använda mig av andra ord än dem. Och jag ska komma fram till det med Johan i vidare avsnitt framöver. Vi ska försöka hålla oss till onsdagar. Johan kommer att prata mycket om sina tankar, sin tro, vad han kan och vet om Bibeln. Men vad heter det? Don't you worry heter det kanske. Not let your heart be worried kan man också säga. Vi kommer inte bara prata om Bibeln, utan vi kommer prata om Gud och vem är han och vem skapar Gud? Finns det svar på den frågan? Är han en skapad? Är Jesus också Gud eller är han en son skapad av Gud? Det finns en mängd intressanta frågor i det här sammanhanget kan jag säga. Och varför ska man läsa Bibeln? Och vad kan det ge en i ens personliga liv? Och, ja, en mängd frågor. Och varför är det då inte någon annan religion? Eller astrologi? Eller spiritism? Eller, ja, ni vet sådär. Va? Varför är inte det lika viktigt? Eller är det någonting som man kan ha nytta av? Och så vidare. Alla möjliga frågor. Och ni får gärna ställa frågor. Ni får gärna mejla till min mail, den ser ni där. tvtimsweden@gmail.com. Jag ska bara ta en liten paus när jag går förbi här. Där ja, nu kan jag prata igen. Ja, nu har de vänt här också. Jag flyger helikoptern för 10:e gången tror jag, åt andra hållet, och den båten följer efter, och där kommer en jetski. Alltså jag kan inte räkna ut här. Det är för sent att leta efter någon drunknad. Skulle det ligga någon och flyta på någon flytväst eller något? Det känns också märkligt. Men det får man väl kanske i lokalnyheterna eller i kvällsposten imorgon det här. Eller kanske till och med på Rapport och Aktuellt ikväll, som jag inte tittar på, men man kanske får göra det. Någonting är uppenbart när det patrullerar så här länge. Jag har aldrig sett den där så kallade jetskin. Har säkert ingenting med det här att göra kanske. Men vem vet, han ska in i hamnområdet här i alla fall.
Jo, en dykare är det, va? Det finns väl ingen anledning annars att han skulle komma här nu samtidigt. Det känns ju jävligt verkligt. Hur som helst, live ikväll 18.00 med vad jag förstår Öysten, Håkan, arg utlandssvensken, och kanske om vi har tur får vi med oss Michael McLean också. Han och jag har pratat om att fortsätta det som jag och Johan nu kallar en serie. Varför kallar man det en serie? Jag vet inte riktigt, men del 1 var det igår med mig och Johan, och del 1 var det med mig och Michael McLean nyligen, så kör på det till lite serier om olika saker. Michael McLean blir ju mycket Palmemordet. Det blir mycket Stay Behind. Vi kommer att prata mer om U137 och hans vidare berättelser om sin familj och sin far. Och, ja, otroliga groggmöten de hade på lördagarna där i huset. Och ja, som ung kille hemma, klart man hör stories. Ni ska bara höra mina. Min farsa och min farfar och ja, till och med min gamle farfar när de gick igång över gin tonic, konjak och kaffet och cigarrer och grejer. Fick man höra ett annat. Kan jag ta en annan gång om ni vill. Det som jag minns av det som var mest spännande, så att säga. Och ikväll blir det en hel del om tokigheter som händer i Sverige och lite i USA också. Trump ska ju bli då indicted, som de säger. Den här Tish, Latisha, den här galna dåren i New York som försöker sätta dit honom för att ha betalt $130,000 i hash money till Stormy Daniels, den här prostituerade strippan då. Men Rudy Giuliani sa ju precis nu på Newsmax, finns inget olagligt i det han har gjort. Och dessutom, förutom att det inte är olagligt, så frågade Greg där på Newsmax, vad heter han? Som sagt, Rudy Giuliani. Vad finns det för skäl att de gör det? Ja, men det är ju bara för att jävlas med Trump som de har gjort nu i 7 år. Det är det enda skälet. Och de vill sätta dit han på någonting. Deras mål, deras slutmål är att försöka få honom att inte run for president 2024. De är livrädda för att han ska vinna. De vet att han kommer att vinna. De vet att de inte kan fuska som sist. Precis som de inte lyckades med 2016. Då tog de in med hårdhandskarna med fusket 2020. Det blev hårdare och bättre tack vare pandemin. Men det är över nu, så att ja, de har säkert nya planer. Hur ska vi fuska den här gången? Men åh, vad uppförsbacke det här. Så jävla bra kondis har man inte. Men den är i alla fall bättre nu än innan. Jo, och då säger Rudy Giuliani så här att han har ju betalt den här Stormy Daniels. Antingen för att han vet att han har haft sex med henne och vill att hon ska vara tyst för att skydda sin familj från spektakel och onödigt jidder. Eller så är han oskyldig och inte gjort det, men betalar henne för att slippa mer mediatrams. Punkt slut är över, hej då. Och ingenting av det är olagligt. Vi ska prata om det lite grann. Vi ska också prata om Sverige när det gäller maten till fängelsekunder. Jag har kommit fram en rapport här nu, jag har menyerna som jag ska läsa upp ikväll. Vad får internerna, fångarna, de kriminella, 90% babbar på Fosieanstalten i Malmö kontra barnen i skolor i dess närhet? Det är skandal. Vilken skitmat barnen får jämfört med fångarna då på anstalter. Jag kommer prata lite om det därför att ja, den vanliga svensken ärligt talat vet precis lika lite om Bibeln som den vet om alkohol och kost, verkar det som. Inte ni förstås, mina tittare som är smarta, men ni vet, andra medelmåttor som inte har fattat att de ska prenumerera på min kanal. Det är så här att det finns inte direkt mycket näring i grönsaker. Folk proppar i sig grönsaker i tron att de ska vara hälsosamma. Men alla grönsaker, mer eller mindre, innehåller olika gifter som en skyddsmekanism. Och fibrer är nu vetenskapligt bevisat är det som kloggar igen tarmarna och gör att man blir constipated, förstoppad. Alla blir inte det. Men jag kan säga så här. De som har kört carnivore diet, alltså att bara äta kött, och jag menar bara kött, de fetaste stekarna, de fetaste entrecôterna, möjligtvis att de steker i smör, gör en smörig bearnaisesås och ibland käkar ägg
lite fisk och skaldjur och bacon, ägg och bacon. De har perfekta blodvärden, perfekta blodtryck, får inga autoimmuna sjukdomar, inga bristsjukdomar, inga vitaminbrist, ingen mineralbrist, blir inte förstoppade och mår hur bra som helst. Man kan dö vad som helst, peppa peppar ta i trä, men så här är det. Nu har jag käkat carne keto, eller keto vore som många säger. Jag tycker carne keto låter bättre, alltså kött med lite grönsaker. Ja, kommer de igen? Fan, jag ska fråga snuten här borta vad som har hänt, bara för nyfikenhetens skull. Mina resultat, det var någon som mailade om det. Och förresten, tack alla ni som har hjälpt mig med kanalen hittills, från start till nu. Kan ni tänka er förresten? Jag blev gulad igår i ett bibelavsnitt utan en enda svordom vad jag vet. Ska bara vänta lite till shoppen har passerat här. Det kanske stör för mycket. Jaha, där har de nu bärgat någon sorts segelbåt där. Ja, han är huvrar där, så vi får prata vidare och hoppas att det går igenom. Vadå, en bärgare, alltså en segel? Vad fasken har hänt där då? Ja, det blir ju ett spännande program det här. Och är ni med på TV Team Swedens actionfilm? Ja, hoppas att ni hör mig ändå. Jag kommer att vända mig snart igen och följa vad som händer här. Men jag måste ju prata vidare här. Jag började den 9 december förra året. Det är alltså över 3 månader nu. Tre månader och en vecka blir det, va? Ungefär. Jag kanske inte går det här. Jag får kolla det när jag kommer hem sen. Så jag bara kör det här så länge utan att prata om min hälsovandring. För att fortsätta med det här hemma och det hörs för jäkligt. Kan det vara någon smugglarhärva eller någonting? Att de har smugglat knark eller flyktingar via Danmark. Och så har de tagit i land de här på bryggan. Så jag förvånar mig inte för någonting. Men det är i sådana fall pengar och droger involverat. Annars smugglar man inte människor i en sån där liten seglare. Fick jag en batterivarning här på 20%. Så att... jag får väl se helt enkelt ifall det blev bilder, men som sagt, jag redigerar lite grann. Jag hade tänkt ladda upp det direkt från mobilen, men jag gör inte det nu. Ja, där kommer ju ett plan också som ska förmodligen landa på Kastrup. Jag har ju, den där inflygningen har jag gjort massor med gånger faktiskt. Ungefär som helikoptern gör nu. En vändning över Malmö och ner till Kastrup. Det kan också vara ett plan som är på väg bort från Sturup det där. Men det är svårt att tolka det. Nu kommer shoppen igen. Jag får vänta lite till. När man är bakom så störs man inte så mycket av ljudet. Det är när man är framför. Ni vet hur ljudet går, va? Där borta är en tanker. Väldigt mycket Finlandia och tanker som kommer in här i hamnen i Malmö.
lite freebase. En väldigt bra grej med de här stränderna, Sibbar på Ribersborg, det är de här, vad ska vi kalla det för, de här trädungarna, säger man så. När de är utslagna så är det liksom som små grottor, kan man nästan säga, inuti. Inte den här närmsta här, men de stora där borta och den här och andra. Kan man gå in i och ligga och sola eller helt enkelt ta skugga om man vill. En annan bra grej med de här stränderna är att de har gjort såna här grillplatser överallt. Lagt ut stockar och gjort såna här metallgrillar. Det är jäkla trevligt att bara cykla ner här, vår, sommar, höst. Man tar med sig penaler, går ut på bryggorna, hoppar i och badar, grillar här och festar på lite. Så att jag är också... Jag ska få fortsätta med det jag var tacksam för innan, med stödet i kanalen och det. Men jag är också tacksam för alla ni som skriver bra grejer om Malmö. Tyvärr är det ju så med många kanaler som... nu står ni alltså i stort sett en backa eller så helt stilla nu. Ja, det är många kanaler som pratar om nyheter och som bara säger dåliga saker om Malmö. Men om man skulle vända på steken och säga det bra med Malmö, så är det ju fortfarande så att oavsett invånarna, som i Malmö sägs det kommer från över 150 länder, kanske fler. Här är en helt ny lekplats här. Det är moderna grejer, sånt här inte vi när vi var små. Så är det ju så att 80-90% med Malmö är fortfarande jättebra. Problemen är på två sidor av stan. Och i övrigt är det bra. Men vi måste ju tillsammans stoppa hela den här utvecklingen i hela Sverige. Inte bara Malmö. Så därför så ska jag nämna det lite också i liven ikväll om jag kommer på det. Här är också sådana här grillar. Ytterligare fler platser. Det här är tre stycken av en grilltång till och med. Ja, det där blir säkert en nyhetsgrej vad som kan ha hänt där. Polisen brukar väl inte vara så intresserad av att svara, tror jag. Men kan ju fråga om han vill berätta vad som har hänt. Se här om man får ut ett vettigt ord av Malmöpolisen. Se om man... Så man får fråga. Hej, jag ville bara fråga om ni vet vad som händer. Det är vad som har blivit till. Aha, det är bra. Okej, tack. Tänkte på det när jag gick fram. Blir man skjuten nu som i Chicago eller nej? Jag vinkar lite försynt sådär så hon öppnar där bak. Nej, det är en båt som har flytit i land. är det fake news eller är det att de inte får lov att säga mer? Ja, vad tror ni själv? Självklart hovrar inte en helikopter i timmar med alarmbåtar och jetskis och dykare. Om det är en båt som har flytit i land. Ja, det skulle vara då om de bara letar efter de här människorna som kan ha drunknat då. Det är klart, man letar kanske även efter döda, så att jag kan ha fel där faktiskt. Det här blir ju väldigt freebase. Jag har inte tänkt att det skulle bli så här med tanke på helikopterns ljud, så att vi får väl se om jag ens lägger ut det här. Ja, så är det. Vi ser om demensen har blivit bättre av allt kött och bacon man äter nu. Men kan ju börja med att det är ett utegym här också. Här är väldigt massa folk som är varenda dag. Thank you.
Ja, vi tar väl det i minnesbanken här nu. Ser vi hur snabbdemensen fungerar eller om man har lärt sig något. Vi tar, först vill jag tacka alla som har stöttat kanalen. Alla som skriver positiva kommentarer. Alla som skickar trevliga mejl. Och det finns ingen som helst problem med kritik eller synpunkter på min kanal. Så länge man håller språket hyfsat så är det hur välkommet som helst, det vet ni. Nästa grej var ju det här med kosten. Ja, det kanske är tyvärr att jag pratar i onödan nu, för att ni kanske inte orkar höra det här med värsta helikoptern i bakgrunden. Många av er. Vad fan, kunde det inte vara klart nu tycker man. Jag har i alla fall tagit mina blodtester, mina stats, och nästa gång det är provtagning för mig är 23 mars nu här. Då ska ju de kolla upp hur mina triglycerider, kolesterol. Kolesterol är helt oviktigt, men vi tar det en annan gång om ni vill. Triglycerider, det är blodfetterna då, generellt sagt leverfetter. Jag har ju gjort ultraljud på hjärtat, jag har gjort EKG, jag har gjort alla de där grejerna. Och blodproverna var bra förra gången. Så nu ska vi se då ytterligare. 3 månader och en vecka drygt. Det är stort sett har ätit ägg och bacon på morgonen eller omeletter. Cirka vid 11-tiden har det blivit. Middag vid 6-7. Det kan många gånger vara en hamburgare. Alltså 100% Angus, 100% bra köttfärs. Så det är så bra grejer man kan hitta här. Köper ofta hos bönderna eller hos slaktarna. På Möllan eller här ute i Limhamnsområdet. Vi har sen lite ost, lite oliver, lite avokado. Lite skinka eller kalkon i omeletten. Jag gör omeletter. Annars brukar jag göra lite prinskorv och köttbullar på helgen. Prinskorv innehåller en del kolhydrater och lite skit, så det blir inte så ofta. Men egna köttbullar, bacon, scrambled eggs, pytte lite HP-sås för smakens skull. Det är ju socker det, men tar man lite, samma med ketchup. Jag har en sockerfri ketchup, man kan ta lite. De bästa senapen är... Det är dagis nere med ungarna. Den bästa som jag förstår är Dijon-senap. Tjena ungar! Och French, en yellow French American mustard gillar jag också. Och ja, det kan man ta till. Blir man lite snurrig här när man går omkring. Men det viktiga med det här är, saknar jag bröd, pasta och ris och sånt där, godis och läsk och, nej, allt suget försvinner på några veckor. Och nu är jag alltså inne på 4, 8, 12, 13, 14 veckan måste vi inne på nu. Kanske till och med träder in i 16 veckan. Eller 15 veckan. Och jag tycker att jag bara mår bättre. Det kommer som alla människor som är med på olika forum som säger så här: ja, jag hade en low, jag hade en dag när jag mådde lite konstigt och var trött och sådär. Det är ju när kroppen och hjärnan ändrar energiintaget. Från socker och mjöl och bröd, alltså glukos då, som det bildas i blodet av allt det här. Fruktos från frukten. Ja. När den ändrar då från att ta energin från det och tar det från fettet istället. Då blir det såklart förändringar i systemet. Och det märker man då vid vissa specifika tillfällen helt enkelt. Men det är intressant att ha lärt sig att till exempel en entrecote, grassfed då, där djuret har fått äta bra mat. Kommer det fotografer och en massa andra människor här som filmar och fotar den här händelsen. Ja, jag var ju först med det då. De kanske har läst någonting i nyheterna och vet att det är något mycket värre än vad polisen sa. Jag menar, polisen säger att det är en segelbåt som har flytit till land. Ja, morsning, korsning. Ja, men
Vem har gjort någonting? Har någon smugglat? Har någon hållit på med droger? Är det någon som har drunknat? Vad har hänt? Nej, det vill de inte säga. Det ska vara så hemligt allting. Säger man till dem att jaga muslimerna och buset där, då bara... Då går det åt helvete allting. Okej, nu börjar mitt batteri ta slut helt och hållet. Så jag stannar här. Kanske ska bara köra en avslutning snabbt när den här promenadmannen här har passerat mig. Så håller jag kameran så här så länge. En liten stund i alla fall. Jo, som avslutning där i alla fall intressant att ni vet det. Att fettet i en entrecote eller en bra ryggbiff där ni ser mycket av marmoreringen. Ni ska slå ut köttet, ni vet det va? Ni lägger entrecote och ryggbiff, det lägger ni på en skärbräda på hårt underlag och lägger en, ja det går bra med tork i, annars med en gammal diskanduk. Ta en hammare om ni inte har något bättre. Och så slår ni ut allting, knacka ut och banka ordentligt så den blir smal. Och ni slår ut marmoreringen och allting, alla fibrer i köttet så att säga då. Och det blir en helt annan grej. Ni steker det i smör, vänder på det snabbt så det blir medium rare, eller som mest medium i min smak. Och sen när det är färdigt va, kryddar ni med, ni kryddar det innan rått med bara saltet. Himalayasalt eller grovsalt. Sen steker ni det i smör, pang, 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 vänder det. Och drar på lite svartpeppar eller five spices eller lite chili om ni vill det. Och då, när man har stekt det, kan man bara ta en vass kniv och en gaffel och skära det här i strimlor. Och bara precis äta det. Bara doppa det i ädelostsåser som man kan göra med egen roquefort eller egen Sankta Gur eller vad ni nu gillar. Och en bea. Jag gjorde en torrbea häromdagen. Vad betyder det då? Det är alltså på icke-färsk dragon. Torkad dragon. Helt enkelt bara tar pyttelite vatten. 2-3 matskedar. En matsked citronjuice av färsk citron, för citronsaft kan man säga också om man vill. En matsked vitvinsvinäger. Rör om det och kläck i en 2-3 äggulor. Rör om det och låt det stå på pyttelåg värme. Smält smör sakta så det inte blir för tjockt eller brunt och bränt. Och därefter, på väldigt låg temperatur faktiskt, häller ni i smöret sakta och vispar, vispar, vispar. Och det blir inte tjockt nog, kan man smälta lite mer smör heller i. Eller så höjer man bara värmen och vispar. Så tjocknar bearnaisesåsen av värmen. Helt perfekt. Äter man det får man i sig alla vitaminer, alla mineraler. Allt man behöver finns i fettet från det som kon har ätit. Och en enda 300 grammare innehåller så många näringsämnen som du behöver. Alla syror och allt vad det kallas, mineraler. Så du får alltså äta motsvarande 20 äpplen och 3 isbergssallad och 10 avokado, 100 oliver och 16 tomater. Tillsammans. Mer än det. För att det ens ska bli lika mycket näring som i en entrecote. Det är därför folk blir sjuka. Det är därför folk får astma. Det är därför folk får allergier. Det är därför folk går till apoteket och köper allergitabletter, nästroppar, hostmediciner, värktabletter, Ipren. Som är en antiinflammatorisk tablett. Det bygger på inflammation och ledvärk och allting. Det tar bara bort den tillfälliga smärtan. Sen gör allting värre. Det är samma med Alvedon, Treo. Det är gifter, det är kemikalier. Det är fruktansvärt att folk inte vet om det här. Jag själv har varit lurad hela mitt liv. Ingen har kunnat säga till mig vad de här YouTube-kanalerna, riktiga doktorer, forskare, vetenskapsmän, akademiker som studerar det här på heltid. Man hör dem tala om man ser resultatet. Hundratals människor, sen tusentals. Nu är det snart hundratusentals i många, många länder. Som har gått ner all vikt. Alla blodresultat är perfekta. De har slutat med alla blodtrycksmediciner och andra mediciner. Checka inte en allergitablett. Har aldrig huvudvärk. Har aldrig runt i kroppen. Ut och springer och hoppar hur mycket som helst. Fast de är 70, 80, 90 år. Det är bevis nog för mig. Allt annat är fake news. Ses ikväll på liven. Peace, love and understanding.